449 eller 431 i röd, 432 i guld. Jo, ska vi väl titta. Titta på A. Kanske vi kan börja med A. Så får vi 3 kilogram. Kilo betyder 1000. Det till gram. Så vi har 10, multiplicerar med 10, multiplicerar med 10, eller bara 1000 då, multiplicerar med 3, så har vi 3000. B. Fyra hekto. Hektogram. Det skulle vara till gram också. Så hekto betyder 100, så har vi bara 100 som vi ska. 10 gånger 10 som vi ser här. 10, 10 så hamnar man i gram. Multiplicerar med 4, så det måste vara 400 där. C. 5 gram till milligram. Milli betyder tusendel, så vi måste ha 10, multiplicera med 10, multiplicera med 10, multiplicera med 5. Alltså från gram till milligram, det är 1000, så det måste vara här 5000. D, finns det D? 7 kilogram. Är lika med. Hektogram. Så ni ser här, från kilogram till hektogram, då har vi 10, multiplicerar med 7, så har vi 70 hektogram.